Yani iyi Rümet, iyi Lilla. Det är det klippet ska spara. Jäger siktar häråt. Nej, precis utanför. Ska jag springa igenom här eller? Det är small redan där. Jo, ja, mig med. Nej, kolla! Väggen är hel igen! Väggen är hel igen! Det var den på Ash kamera. Haha, konstigt. Kolla, väggen är ju hel på min kamera. Men ser du inte på Ash kamera där nu? Ser du i Ash kamera? Eller vad gör du för något? Ja, väggen till höger är ju hel. Jo, på min bild är den där. Han lutar ju åt fel håll. Ja. Han lutar åt fel håll. Nu gick den sönder. Nej, men gud. Men gud, en gång till. Jävlar, han tog mig. Oj, oväntat. Vad fan? Bra. Signal. Nu kommer det signal. Vart vet jag inte. Jag är så jävla redo med min glasspinne här. Nu, kasta. Jävlar, vi hann inte. Japp! Jag sätter ut min nästa gång också. Ja. Nu kör jag. Vänta med din. Nu, kasta. Oh. Japp! Nu har inte han några kvar. Han har inga kvar. Då var den krisen avvärjad. Your time to shine. Nu kommer den till ut. Hon letade uppåt. Kolla, hon kollar upp. 5 seconds before insertion. You found a bomb. Jag ska spara. Aj! Jag hann inte trycka av. Du sköt mig! Ja, du var i vägen, förlåt. Ja, men han stod precis framför dig och du blev casual. Ja, det ser jag. Kolla här! Wee! One friendly remaining. Oh, vad? Vad är det för jävla aimbot? Vad fan, mycket skönare att köra med dem. Åh, jävlar! Alltså, såg ni det eller? One friendly operator remaining. Där är hon. Ten seconds remaining. Insertion. Be advised, your drone has located a bomb. You've located a bomb.
jävlar. Snabb var han där då. Kom bakom dig nu. Där är jag. Kan du rädda mig? Eller? Ser ingen här där. Åh, han kommer ännu, kommer ännu. Han ligger. Jag tror att vi inte kan hålla på en kamp. Placing cluster charge. Det är nära nog. Ja. Oh, tack. Det var faktiskt rätt upp. Tog du han där? Jävlar! Blå! Man ser den! Blå! Snyggt, snyggt, snyggt! You won!